Då så, då har det äntligen blivit dags för morgonens sommargäst. Efter finalplatsen i Fröken Sverige 1993 lyckades Victoria Silvstedt ta sig hela vägen från Hälsingland till Hollywood och bli världsberömd på vägen. Hon är kanske mest känd som modell och utvikningstjej i Playboy, men Victoria har på senare år byggt på meritlistan. Skådespelare, programledare, designer och nu senast en framgångsrik börshaj. Välkommen Victoria Silvstedt. Ja, varmt välkommen Victoria. Tack. Kul att ha dig i Sverige. Ja, hur var det? Kul att vara hemma några dagar på sommaren. Och det underbara väder har jag haft i några dagar. Det är inte varje dag. Nej, då har du inte varit i södra Sverige för där har det regnat. Jag har det. Ja. Så jag hade tur med vädret. Men du, vilken karriär du har. Du har ju gjort en hel del olika saker. Hur ser du dig själv idag? Vad titulerar du själv? Alltså, jag tittar tillbaka när du visade den här videon. Jag tänkte, men gud, det känns som det var ett annat liv faktiskt. Mm. De där bilderna från Bollnäs när jag växte upp och hade precis börjat med de här modelltävlingarna och Fröken Sverige. Och det känns som ett helt annat liv. Och det är så underbart just med livet. Man går igenom så många olika steg och man växer som person och man utvecklas och man lär sig. Och det är det som jag tycker är så underbart nu när jag tittar tillbaka. Men gud, tänk om jag visste vad jag visste nu då. Ja, vad hade du sagt till dig? Nej, men alltså, det är också det meningen med livet. Man måste ju leva och lära sig. Och liksom, det är så man uppskattar hela vägen. Och det var 93 när du tog hem Fröken Sverige. Det där var i precis. Det där var på någon tävling. Det var tror jag var. Det är Fröken Sverige, va? Ja, just det, Fröken Sverige. Ja, just. Och sen gick jag vidare till Miss World för jag kom tvåa, så första tjejen gick till Miss Universe och det här var jag väg på. Miss Sweden för Miss World blev jag. Kan så du sakna det livet? Absolut inte. Jag har det så bra nu. Vad är du mest stolt över när du blickar tillbaka? Jag är mest stolt över, det är inte ett jobb som jag gjort sådär utan en grej, utan det är mer att jag har klarat mig världen helt själv. Ingen hjälpte mig. Jag åkte ut i världen helt själv, började min karriär i Paris. Sen flyttade jag till Los Angeles och det började rulla på. Och just att jag klarar mig helt själv och har erövrat många olika språk, tack vare det har jag jobbat som på tv, på fransk tv, på italiensk tv, gjort många filmer. Så jag är mest stolt för att, liksom, att våga och satsa och liksom tro på mig själv och inte lyssna på allt negativt, bara kört på. Men har du mötts av mycket så här skepticism och beroende på den bakgrunden? Att folk är liksom lite tveksamma till att man ska klara av vissa saker? Det är väl självklart att man får den här, speciellt som blond, om man är svensk. Precis. Då kanske man får visa sig lite ännu mer och liksom prove that, you know what? Mm. Hur har du tacklat det då? Jag har bara gjort det med framgångar. Mm. Det är liksom bara och det är någonting som jag tycker man ska bevisas för sig själv också. Det är som ett personligt steg i livet också. Man vill ju liksom komma framåt i livet och prova nya grejer och liksom erövra olika saker. Så det är ju mer en personlig grej. Det är inte så att jag måste visa alla som inte tycker om mig att jag kan göra. Det har inte allt varit så. Det har varit mer en personlig självfredsställning. Mm. Men modell, artist, skådespelare och nu har du hittat på något helt nytt. Ja, det är inte så att jag hittar på. Jag har hållit på ganska många år med dagtrading, vad säger man så. Ja, hur kom du in på det? Jag har hållit på ganska många år, men just efter 2009 ungefär började efter den här bankkraschen så förlorade jag ganska mycket pengar som jag hade investerat och sparat ihop. Och sen efter det så tog jag tag i mina pengar själv och sa nej, nu är det jag som tar hand om mina pengar. Och jag blev verkligen involverad i allt jag investerar i. Och det blev något sånt här dagsjobb för mig. Så nu är jag så här full-time daytrader för mig själv. Då. Jag har mycket forex och spekulationer och sådär. Hur går det då? Alltså, det är så mycket som händer just nu politiskt. Så nu, om man är forex trader så är det liksom non-stop. It's moving a lot. Men det är faktiskt otroligt spännande. Och med den snacken ska jag gjort. Jag investerar inte till någon annan, bara mig själv. Men jag har varit faktiskt på Alvedalen förra månaden och blev inbjuden av Danske Bank. Och vi håller på att starta upp en pensionsfond som jag ska vara en profil för.
Är det någonting som du skulle vilja lämna över till andra, det här intresset, alltså till yngre kvinnor kanske till exempel? Jag tycker det är viktigt att liksom bara få uppmärksamhet till ungdomarna just nu, att liksom hur viktigt det är att spara och tänka på framtiden. För jag vet själv för min erfarenhet när jag började tjäna mina första stora pengar. Allt jag fick det bara spendera på en gång. Det var liksom, man tänker liksom bara nu. Och just det här pensionsfonden med Danske Bank som kommer ut nu till hösten. Med hjälp av mig och många olika profiler ska vi försöka liksom få upp just det här, hur viktigt det är. Men det här med att daytrader, det är liksom att köpa och sälja aktier på samma dag? Ja, men jag gör mest forex. Jag är inte så mycket på aktier, jag gör forex. Det är valuta? Ja, valuta. Plus är jag mycket online också, så då behöver man inte ha någon bank. Man kan göra allting online. Och det är klart att jag sitter hela nätterna ibland. Men det där är en total liksom djungel för mig, jag har ingen aning. Vad är dina bästa tips? Tips just nu, alltså nu har det rört sig så mycket på marknaden. Jag sålde mycket dollar och köpte euron precis några veckor sedan. Och det har ju gått min väg, tack och lov. För nu har euron kommit upp nästan till 1,20. Plus att jag har sålt mycket euro och dollar mot svenska kronan. Jag är lång svenska kronan. Jag tror att svenska kronan kommer bli mycket starkare. Du är den trogen. Jajamensan, jag är trogen med svenska kronan. Bland annat just nu, så det beror på hela, det kan ju ändras imorgon. Det beror på vad som händer i världen. Så det är någonting som händer så snabbt också. Så det är spännande. Så det är väl lite mer adrenaline rush. Jag tänker att att ha egna pengar är också att ha egen frihet och vara självständig. Ja. Och du lever i en värld oftast där det kanske man bjuds och det finns mycket sånt. Men har det varit viktigt för dig, just den biten, att känna den där självständigheten? Absolut. När man är självständig, man får den här friheten att liksom, och inte oroa sig liksom, vad ska hända om jag är ensam i livet och vad ska hända. Det är liksom just den här tryggheten man känner, nu kan jag liksom vara lite mer avslappnad. Jag kommer dit nu, jag känner liksom att nu kan jag liksom enjoy a little bit. Jag behöver inte jobba varje dag, men det, jag tror mer och mer kvinnor just nu, framförallt i Sverige, vill vara självstark och vara independent och vara så här och ha sina egen ekonomi på koll och liksom inte behöver ha. Jag tror jag bryr mig mer om det. Men go girls. Precis, du har ju varit hemma i Sverige över sommaren och hängt med familjen. Men nu ska du iväg. Nu ska jag iväg igen. Direkt efter det här så sticker du till Arlanda. Nu drar jag till Arlanda. Jag ska till Sardinien faktiskt. Porto Cervo. Jag ska på några galor och fester och sen är det semester faktiskt. Ja, tid och en riktig semester. Lägger du på ingen börshandel då när du är på semester? Alltså det kan hända, men det är lite lugnare augusti faktiskt. Det kan ju hända att man tittar till på sin trading app. Vi får se. Annars kanske man blir lite uttråkad. Du får en skärmförbud, tror jag. Får införa det för dig själv. Tack snälla för att du kom till Nyhetsmorgon. Kom gärna tillbaka. Tack så mycket.